Hej min vän, var inte rädd. Jag är ett bohembarn som du som springer fri och galen. Vänta, wow. En fallande stjärna. Men den är för långt bort. Magi! Varsågod. Där, vänta. Åh, gul. Han är här någonstans, mina bröder. Glob, kan du se magimannen på sensorn? Ja, Gob. Vår lillebror är mycket nära. Hörru, vänd mig. Okej. Okay. Jag ska aktivera prylen som tömmer hans magijuice. Min juice! Den flyter inte rätt. Dröm vidare, raring! Du kan inte fånga den här! Magi iväg! Jag tror jag ser honom. Ja, jag ser honom också. Hörrni, killar. Vad, Glob? Inget, glöm det. Vänta, vänta. Shh, tyst! Jag sa inget. Hör du det? Du är helt knäpptyst i typ en hel sekund. Huh. Oh ja. Coolt. Ibland blir vi så upptagna av allt kämpande att vi bara glömmer att... Hörru. Tänker kaka, bacon, pannkaka. Ta bacon och lägg den i pannkaka.